Dual D Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dual D Gaming Extra med mig Figgen och Jaskos 3. Där vi är ute och flyger lite helikopter. Och ska försöka ordna lite kaos. Nu skjuter jag bara. Jag tänker inte, jag bara gör. Jag skulle vilja ha haft missiler istället, men det verkar funka ändå. Åh, oh, stora cisterner, de måste ju kunna spränga. Det säger jag. Nej, det är jättesvårt att flyga helikopter. Är det någon typ av damm det där? Vattentorn borta. Nej, palla. Oj, fel knapp. Hallå, vart är du? Hej, hej. Vart är min helikopter och... Jag missade. Det var ju synd. Om vi sätter en sån här. Och sen trycker på space. Då dör han. Jaha, då är vi på väg hit till den. Fum. Fel knapp. Wow, där kommer en civilist. Ursäkta, jag behöver låna era vapen här. Hej, hej. Du hade en machine gun, den vill jag ha. Gud vad det skjuts på mig. Oj, där hade vi en nisse. Just det, vapnarna skulle vi låna. Se, har ni något exklusivt där jag kan få låna av er? Ursäkta, den vill vi ha, tack. Yes, box. Bort med dig. Bort med dig. Ja, bort med dig. Har vi något annat här vi kan panga på som verkar intressant? Dig. Jag vet inte vad den här knappen gör, men jag trycker på den. Där är en sam, den tar vi ut. Ah, där öppnar bron! Ah. Jag trodde man damm. Det var det inte. Åh, vad trevligt. Ursäkta. Hej. Världens konstigaste strategi att backa in i fienderna. Om du smakar på den här så dör du. Jag ville mer ha en sån här effekt. Ja, det blev inte så mycket till effekt. Gud, jag älskar att man kan förstöra så mycket. Eld i hålet. Är det så poliserna i GTA som bara kommer och kommer och kommer och kommer? Who's next? Nu är det någon som låter så där konstigt. Ja, ja. Vi lånar den här. Ja,
Oj vad det är svårt att styra bil i det här. Fel knapp, inte space. Det är GTA. Fan. Ja, de här är alltid trevliga. Hey, vad gör du här? Jaha. Hur långt går den? Jaha, där till vänster så har jag faktiskt objektivs på själva stället. Det... Ja, nu råkar jag skjuta på den där. Kan jag... Jajamän! Woohoo! Wow, det där var inte så smidigt kanske, men det var coolt. Har vi någon mer sån? Det var roligt. Inte snipera mig. Gud vad ni är upprörda. Men är ni fler där uppe? Get over here! Okej, det verkar funka sådär. Du då? Du kan get over here. Du dog. Jag är en sån hjälte liksom. Actionhjälte deluxe. Boom, bam, hej hej. Haha, paket. Catch. Jag vet inte vad jag springer emot liksom, utan jag bara springer. Är jag här igen? Jag vet inte riktigt vad jag håller på med faktiskt. Där fanns vapen, trevligt. Har ni något explosivt? Jajamän. Det tackar vi för. Hej hej. Fel knapp. Den räckte de med. Hej hej. Överlevde du där? Det var ju otroligt. Plott. Där har vi en sån där. Okej. Okay. Kan vi få rensa undan lite där? Vem är det som skjuter? Ni. Ursäkta. Du. Så lossnar den. Usch. Vad är det för låd? Okej, det var ammunition. Mm. Aj, aj. Hej, hej. De gör egentligen bara sitt jobb, men... Det är sånt som händer. Hej. Måste se vad som händer. Det var mycket konfetti där. Gick inte du sönder? Jag är besviken. Ta jag. Det sprutar delar överallt.
Sending marine units. Nej, inte skjuta på mig. Vart är ni? Jag vet inte riktigt. Jag trattar runt här som en dåre. Fint där i alla fall. Oops. If you can blow it up, then blow it up, säger jag. Kan jag dra de här? Det hade varit coolt. Och bara kan jag så och sen bara... dra den sakta över här. Men det gick inte. Hej, hej. Who's next? Yeah! Den thumbnailen. Så bra att stå på de här om de exploderar. Sen verkar det finnas hur mycket nissar som helst här. Det där tornet längst upp ska vi till. Oj, hej, hej. Jag vill ha en tanks. Jag vill ha flyg. Riktigt plan. Det måste finnas en flygplats någonstans. Nu är jag tydligen på den här. Oj. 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 Oj, det finns en del att ta ut här. Flygplats, har ni någon sån här? Borde inte vara så svårt att hitta en, tycker man. Hamn. Ah, ja. Ja, vi fortsätter här då. Okej, där är vi klara. Då åker vi på andra sidan. Kan vi... Jajamän, vi kan slänga de här. Airstrike! Inte så effektiv, men... Hej, hej. Oj. Vad råkar jag grappla i dig? Eller vad händer? Vad gör du? Människa. Lite så här. Lite så här. Och... åh, där. Åh, nu jävlar. Nu jävlar. Fel knapp. Satan. Ja, vapen. RPG, tack. Skjuter du på mig? Ja, det gör du faktiskt. Stopp. Ursäkta. Ta så mycket ammo och vapen och grejer vi kan. Bob. Det sprutar grejer i mitt öga. Vem är det som skjuter? Du. Hej, hej. Boom. Här. Så. Och så på dig där. Tjoff. Och det gör vi en sån med. Tung, tung, tung.
Bronk. Aj, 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 aj. Var det en till nisse där? Ja, det var det faktiskt. Det är lite auto i med den, märker jag. Men det är väl för att det är lite konsolanpassat. Ursäkta mig. Kan vi få komma ner här? Åh, hej. Oj, fel knapp. Ja, vi får springa upp som en vanlig dödlig helt enkelt. Jag hoppas det är uppåt. Det var inte uppåt, det fanns ingen trapp. Jag kan inte skjuta mig i benen. Så, kan vi få... Åh, hej. Tack. Här var det stängt, eller? Rostigt hänglås. Finns ju bara en sak att göra. Spränger upp dörren. Mitt på hänglåset ska vi. Det borde räcka med tre. Ställer oss på andra sidan så borde vi vara säkra. Det hände inte så mycket, nej. Wah! Men alltså, hur tålig är den här byggnaden då? Wap! Vad hände där? Dog jag nu? Nej, den zoomade bara ut väldigt konstigt. Vad är det? Någon typ av artilleri. Trevligt. Väldigt otrevligt. Det är det som skjuter på mig. Då måste vi hitta det. Artilleri gillar jag. Är det jävla krigsfartyg som kommer? Det lånar vi. Hej, hej. Är det någon ombord? Jag vill tala lite med... Ursäkta. Nu ska vi leka sänka skeppar. Kan vi förstöra den här? Men om vi förstör en sån då? Det gick. Och det gick. Jaha, har vi ett eget krigsfartyg? Ska vi bara inte åka in i kajen här? Lite besviken över den där dock. Undrar hur långt den där går. Inte så det syndes i alla fall. Nu ska vi se. Vi har massa små saker kvar. Men jag vet inte riktigt var. Undrar om det är där borta. Där har vi något. Åh, hej! Ja, men du, akta kajen! Ja, den här är ju segare än en gammal... En korvett, så att säga. Och då inte bilen. Så där ja. Men alltså, kan du svänga snabbare, är du snäll? Ja, eller så står vi här och bombar. Jag vill ju helst kunna röra lite på mig. De där vill jag göra sönder. Alltså, det finns så mycket jag vill göra sönder som inte går att göra sönder. Kan vi träffa den där, eller? Så, där gick den sönder. Kan vi sänka skepp? Ja, det kunde vi göra också. Militärbaracker, trevligt. Sploff. Tjoff. Det är som papper. Och hej. Och hå. Men dö då när jag ber dig dö. Eller jag inte bett, faktiskt. Nej, nu sänker vi den här. Ursäkta, ajajaj, lugna ner er. Så, sorry. Ursäkta, jag vill komma upp här. Gud, jag säger ursäkta mycket, jag behöver inte be om ursäkt för någonting. Eller jo, kanske för att jag ödelägger folks liv. Här spelar någon typ av teknolåt. Där gjorde sönder en lampa och
Han är ju lite insane faktiskt. Oh, change is good. Nej, det gjorde inte så mycket. Ja, då får du... Yes, okej. Det där var någon typ av rekord. Då ska vi testa det. Fast först ska vi spränga upp den här. Det bara flyger pryttlar överallt. Naval support. Jag behöver ingen support. Hej, du. Aj, aj, aj. Vet du vad? Det där kan sluta illa. Oj, det var heavy. Weapons, give me weapons. Blums. Boom. V. Om vi gör så här, kan vi flytta på bilen med den? Det kunde vi inte. Ska den sprängas idag? Jo, det skulle den. Boom. Vapen, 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 vapen. Där har vi vapen. Måste jag ammo? Alltså jag wasteade ju en del. This'll do. Okej. Hopp. Bridge controls. Okej. Okay. Där missade jag ganska grovt. Jag menar, roligt förstöra. Förstör dig. Förstör dig. Och rocket jump. Boom på dig. Boom på dig. Jag vill slösa RPG. Ja, det är jag faktiskt. Aj, fel. Att jag håller på att dö bara för jag leker för mycket. Där flög han lite, men jag har råkat sätta fast den i marken också. Du, Ja, lugna er. Hej, hej. Du. Och så tar vi dig på där och där. Vad händer med dig där? Du flyger lite, ja. Och landar. Ja. Alltså han bryr sig ju liksom inte om han blir träffad och så vidare. Hopp. Jag trycker fel så jädra ofta. Du var... Är du trasig? Nej, inte så farligt. Når väl inte fram hela vägen. Oj, där var en gubbe, stacken. Nej, jag älskar destructions. Wow! Där kommer lite förverkerier. Nu vet jag inte riktigt vad jag gör. Det var lite svårt att simma, tycker jag. Där ligger du, ja. Vet du vad som gör dig glad? Om du är på andra sidan där. Aj. Det gjorde du faktiskt. Sploff. Spliff, spluff, spluff. Där är vi klara. Det tar ju 20 minuter typ att rensa ut en sån här bas. Om man är ostrukturerad i alla fall. Där är weapons, det gillar vi.
Ja, där var guns. Grenade launcher, please. Hej, hej. Oj, det där var en granat. Fel knapp, sorry. Du kan ju faktiskt ta och flyga. Oj, fel låt. Fel låt. Såhär. Wow. Nähä. Kan vi få en wow här nu? Wow, så. Och hej. Där, ja du dog i alla fall. Det var det viktiga. Du blev en Great Balls. Ah, titta här nu. Titta vad vi har. Ursäkta mig, sniper. Jag vill in här. Hoppas att det inte är så mycket... Sams kvar. Oj, det är Sams kvar. Det är mycket Sams kvar. Åh, jag tappar kontrollen helt. Hopp, glider in lite fint. Upp och hoppa. Sockerdricka. Nu du. Var beredd på en resa, så du. Nej, så tog du bort den. Usch, bara för jag var seg. Jaha, vi har massa power kvar. Vi har massa pryttlar kvar. Och det är grejer hela tiden känns som är kvar. Jag vet inte riktigt var. Det är ett stort ställe. Otroligt stort. Där har vi lite radarsignalsgrejer. Där har vi en sam. Kan jag så här med. Ah. Nu du. Så då. Och hej. Gick den, går den där fram? Det gjorde den. Fast lite högre upp än vad jag trodde. Det var ingen som vi åkte bil. Bilslirandet är ju slirigt i det här. Nu är vi tillbaka vid ingången. Hej hej. Oh, var den där flagg? Splatt, filibombo. Tar vi det lugnt och försiktigt här. Vad gör de här knapparna? Det här är tankstationer. Och här var en motorcyklar jag har förstört. Det var ju synd. Är det så mycket mer? Det är där man undrar. Det är bara ett evigt springande och skjutande där. Jag vet inte vad det där är, men det kanske exploderar. Och det gjorde det. Smack, karate kick, varsågod. Hur långt går den här liksom? Nu ska vi karate-kicka han här. AI är inte jättesmart. Och spluff! Oj! Jaha! Där borta ser jag ju massa saker. Där har vi en sam som jag inte vet om vi har... tagit ut. Oj. Ursäkta mig, min gode herre. Woho! Det där älskar jag. Det är så fint.
ploff. Oj. För här är väl inte så mycket kvar, liksom, tycker jag. Undrar hur många människor man dödar, liksom. Det är helt absurd situation. Och de bara kommer och kommer och kommer och kommer. Inte riktigt det jag ville ha. Ja, men du. Jag vill ha... Ja, tratthård. Hörru. Jag vill ha... Okej, okay, jag har en sån. Jag fick ammon. Åh, idiot. Hopp. Där är min radar. Som ska dö. Det där är väldigt lite effekt. Så, tack. Var det någon som sköt också? Det var det. Airstrike. Åh, den där träffade fint. Jaha, jaha, jaha. Jag har väl missat något på den här sidan i så fall. Det var den där sammen vi skulle ta ut som jag glömde bort för att jag blev distraherad. Men, hallå. Det gick som den upp i alla fall. Där har vi lite tunnor. Akta stolparna. Nej, jag tänkte som ville vara airborne så länge som möjligt. Där har vi lite trötta saker också. Och där är helikopterplattor. Det här har nog inte ens varit, känns som. De där samhistorierna känns ju något större faktiskt. Typ som de där. Den. Lite kort kanske. Tackar. Tyst. Jaha, jaha, jaha. Då kan vi på nästa sida. Där har vi en helikopter. Joff. Var åkte den? Det verkar inte vara något roligt på den. Kom igen, upp, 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 upp. Här hänger jag. Navy Seals har ingenting på mig. Det är jag som äger. Joff. Nice and clean. Här står ni och hänger i gäng. Jaha, ni kommer ut härifrån, eller? Nej, jag vet inte riktigt vad ni gör. Wow, här var du i alla fall. Sitt ner. Hopp. Är det så otroligt mycket kvar, alltså? Ja, det här hade vi en del bränsle och lite trattar. Vilken shopper? Jag ser ingen shopper. Där borta.
Han kommer ju hitåt. Hej, hej! Ja, ja. Thank you. Hej då. Nu ska vi se vad jag håller på med här. Jag tittar, vad fint. Hopp. Det är Transformers. Transformatorer heter det på svenska kanske. Men sen då, det är massa elgrunkor och skit kvar. Skit i död. Kan jag få kalla in förstärkningar? Där har vi ju... Det är massa rött där i alla fall. Jag tänkte att rött var att förstöra, men det var redan förstört. Ja, det där var ju trattigt. Där däremot. Och mina polare, vad de gör, det är oklart. Här hade vi ju massa intressanta saker. Whoops. Oj, här var ni. Hej, hej. Undrar om jag har tagit ut alla sams nu för den där. Jag vill som sagt klicka. Ja, den här har väl spånat igen nu. Verkar vara dessa GTA-spåns. Here we go. Never had a chance. Det säger jag. Aj, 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 aj. Oj, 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 oj. Aj, aj. I'm hit. Target is at large. Re-establish visual contact immediately. Och... Fire. Där fick vi en. Där har vi en till. Oh, jädra vad många det var. Måste jag programmera om alla eller... Oh, shit, pommes frites. Jag är inte alls rädd. Aj, aj. Mayday, mayday. I'm going down. Den där bron ska going down. Sending air support to your location. Det gör jag. Och där har vi en staty också som vi... Det låter lite... Akta civila nu. Boom. Jag menar, tänk om ni bor civila i det där huset liksom. Och så smäller jag in en granat. Det är ju jättetaskigt. Nu börjar ljudet bli så där igen. Men jag ser inte riktigt vad jag ska panga sönder. Där ser jag vad jag kanske ska panga sönder. Aj, aj, aj. Oj, oj. Tappa kontrollen. Whoopsie popsie. Det verkar som jag måste programmera om dem. Om jag ska ut och flyga. Oops. Aj. Vad är det som skjuter? Åh, aj! Sing by, sing lilla katt. Du får ont i magen. Om jag lånar dig. Där. Och sen där. Och så drar vi ihop er. Så mår ni dåligt. Du flyger väldigt dumt just nu. Wow. Men jag överlever. Är man hjälte så är man. Ja, får vi omprogrammera det där jävla samhällvettet då. Verkar inte bättre. Hackar det, hackar det, packar det, hack. Fan vad långa avsnitt det blir. Men så blir jag sitt för fastnar i vissa spel. Där har vi skit. Har i och för sig de här...
specialsprängstjusarna. Hej, hej. Ursäkta, kan jag få komma in här? Perfekt. Tack. Hej, hej. Det bara smälla fram en sån här. Sen kommer jag gå härifrån, jag lovar. Gå lite nära kanske. Oj, jag tänkte precis säga. Det låter som något... Wah! Något gick fel. Det gjorde det. Oj, karta. Jag vet inte varför jag vill tabba med... Ba-ba-ba. Jaha, vi säger väl tack och godnatt för idag. Jag verkar inte... Jag har något litet kvar här. Jag vet inte riktigt var. Det sparkar jag sist också, tror jag. Så vi får göra en scoutning här på något sätt. Boom. Ja, lämna gärna kommentar, tryck gärna tummen upp, så ses vi i nästa avsnitt. Hej, hej!